Kerje från att knappt kunna betala hyran och jobba i en elektronikaffär till att skrika cha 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 framför hela världen i Eurovision. Vem är Kerje? Jere Pöyhönen var född den 21 oktober i 1993 i Rödsand, som är en stadsdel i Vanda, Finland. Som ung så var han en talangfull ishockeyspelare och han spelade på A-juniornivå. Men han började ta trumlektioner istället. Och när han började i sjuan så ändrades hans intresse helt till att börja rappa. Träningen blev att freestyla framför eleverna på engelska lektionerna. Hans lärare Elina Hakkala beskriver honom som en livlig unge som älskade att skämta framför alla. Så lite av en class clown. En tuff uppväxt är att vara snäll när man beskriver Kerje tyvärr. Han led av ulcerös kolit, som är en inflammation i slemhinnan, tjocktarmen och hjärntarmen. Det kommer med symptom som blod i bajset och återkommande diarréer. Han hade en operation när han var 21 år gammal på grund av detta. Därför har han det där ärret på magen som vi alla har sett. Den perioden i hans liv var både svår men också speciell. För det var då han valde att ta musiken seriöst. Namnet Kerje kommer från det finska uttrycket Kerje Raha. Som kom ifrån hans gamblingintresse och det tyder på att tjäna snabba pengar. Det var namnet på hans första låt faktiskt. Och han tyckte om det så mycket att han valde att göra det till sitt riktiga artistnamn. Under tiden jobbade han i en elektronikaffär på dagen. Och på natten var han i studion med sin bästa vän Alexi och gjorde låtar. De brukade skämta om att en dag få vara med i Eurovision. Med sina konstiga låtar. Och de visste inte vad som väntade runt hörnet. Genom åren släppte han massor av låtar. Och byggde upp en lojal fanbase i hemlandet. Även jag hade mina ögon på honom när jag kollade in på vad grannlandet hade att erbjuda. Och jag tyckte han var så fucking badass. Men det var efter en studiosession med vännerna Johannes och Alexi som de fick till den här hitten som vi alla känner till idag. Cha cha cha. Den här låten hade allt. Rap, EDM, metal och viktigast av allt, schlager. Med ett uppträdande som innehöll neongröna jackor, träpallar och den exotiska dansen cha cha cha. Han vann våra hjärtan med sitt vulgära framförande. Kerje fick faktiskt flest röster av folket, men han kom andra plats i hela tävlingen. Förloraren kom etta, tack vare juryrösterna. Kerje är en artist som är nästan omöjlig att definiera. Både obehaglig och oförutsägbar, han är grym på att bryta gränser, följer sin egna takt och utforskar nya saker. De låtar jag rekommendera från han är Hiltekini, Veliko Olema och Klor 23. Att göra dessa videos kräver många sömlösa nätter av att göra forskning, skriva texter, kontakta anhöriga och dubbelkolla källor. Och om du vill se mer av detta så finns det bara ett sätt att stötta. Följ kanalen och be dina vänner att följa också. Vi försöker nå 250 000 följare innan månaden är över. Så om du vill vara med på this movement, klicka plus.